vårt projekt Klivet så har vi bytt ut betongtakpannor mot ett papptak och sänker därmed vår klimatpåverkan på byggnationen. Att använda sig av papptak på huset är egentligen ingen sänkning i priset, men det blir ingen kostnadsökning för kunden att byta från betongtak till papptak. I innertaken byter vi ut mycket av gipsen som ger ett högt avtryck till trä i form av träpanel och ribbtakpanel. Så du får mycket synligt trä i de här ytorna.